gick fram och hällde olja och vin på såren och förband dem. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Under årets ekumeniska bönevecka följer vi berättelsen om den barmhärtiga samarien. Och nu har vi kommit fram till hur samarien smörjer och förbinder den slagne människans sår. Kristen tro är en sårbarhetens religion. Den Gud som själv inte döljer sina sår uppmanar oss att bemöta sårbarheten och utsattheten med barmhärtighet. Andras såväl som vår egen. Låt oss be om hjälp att se såren och finna hopp i att sår kan lindras och helas. Barmhärtige Gud, du källa till all kärlek och godhet. Hjälp oss att se vad vår nästa behöver. Visa oss vad vi kan göra för att bidra till helande. Förvandla oss så att vi kan älska våra bröder och systrar. Hjälp oss att övervinna de hinder som splittring skapat så att vi kan bygga en fredlig värld för allas bästa. Tack för att du förnyar din skapelse och leder oss mot en framtid full av hopp. Du som är Herre överallt, igår, idag och i evighet. Amen.